Så börjar Mendelssohns kända tonsättning av Hear My Prayer. Ett stycke och en text som handlar om hur att vi ändå får be om hjälp i den konstiga tid vi lever. Där fienden ryter och jag, förbryllad, ropar till Gud. Hör mig ropa till dig, Gud. Det här stycket kommer framföras av Oskar Fredriks kammarkör med solist och orgel nu på lördag 5 i en konsert. Välkommen då. Det kommer också bli några tonsättningar av Peace, av 3 svenska tonsättare som handlar om fred som Gud lämnar till oss. Vi kommer också höra musik av Bach. Jag låter dig inte gå förrän du välsignar mig. Ich lasse dich nicht. Och det blir musik av Riedel, lite axplock ur Passion för jorden och annan vacker musik. Vi kommer också ha med Jonas Nilsson som spelar kontrabas och ger oss suggestiva och stämningsfulla improvisationer mellan styckena. Och han spelar också med oss. Så välkommen till den här konserten 5 nu på lördag den 12 mars.